Hur länge sedan jag har sett dig måla? Jag tycker det är svårt just nu. Det där är inte konst. Jag tror att fröken Jansson leder mig vid näsan. Jag tror att livet är ett underbart äventyr. Jag ska utforska alla dess kringelikrokar. Har du någonsin kysst en kvinna? Vad är det här? Det är morgon. Hon är så kall så att hon rör vid fryset is. Lycka då mina tavlor. Det är fina. Men det där är speciella. Jag har ingen annan man än du. Och jag har ingen annan kvinna än Vivica. Du kommer väl på premiären?